Slutsignalen. Och ja, vi får väl följa med bort till klacken. Självklart ska vi göra det. Men det är mycket publik på, även på vår sida. Och vi vet ju att han inte vill ha matchen i Göteborg, Gamla Ullevi, som spelades då igår på Gamla Ullevi. Och det blev ju 0-0 i matchen mot Karlstad, så att som du förstår av bilderna så gick man ju upp till Superettan. Och det firades ordentligt naturligtvis i anslutning till matchen. Och ja, vi var ju där och livesände matchen. Och det har ju varit en väldigt trevlig resa med ÖIS, Örgryte idrottssällskap, att få möjligheten att sända i princip alla matcherna som har spelats den här säsongen. Och nu var det alltså näst sista matchen på Gamla Ullevi inför, ja vad var det nu, det var väl nästan, ja det var nu exakt, var det 3126 personer på matchen. Så att det var välfyllt ordentligt på Gamla Ullevi. Ja, helt var med om där. Och man behövde alltså inte ens ta poäng. Ja, man fick väl en poäng i alla fall i den här matchen mot Karlstad. Men man blev kvalificerad omedelbart i anslutning till den här matchen beroende på att Oddevold inte så att säga, tog full pott på sin match. Utan har Oddevold i och för sig har möjligheten att kvala vidare och ta andra platsen. Och det kommer man att göra genom att man ska spela mot Sleipner på hemmaplan. Men innan vi gör det så ska vi ta och titta på hur det ser ut på tabellen just nu efter 25 omgångar. Vi ska se om vi kan hitta den i vårt system. Här har vi tabellen Division 1 södra. Och som du kan se så Örgryte då 58 poäng, Lund 53 poäng och Oddevold då 52 poäng. Så att det är de där tre lagen det handlar om, så ÖIS är vi klara. Och sen har vi Lund och Oddevold då. Frågan är vem som går vidare där. Och det avgörs alltså nästa lördag när båda lagen är i elden då sista omgången. Den 26 utav 26 omgången. Oddevold på hemmaplan tar emot Sleipner. Och Lund ska faktiskt åka upp till Göteborg och möta Kviding på Vallhalla. Och LG Sports kommer antagligen, och det avgörs på måndag vilka matcher vi kommer att sända i helgen. Vi tror då att det blir Kviding och Lund. Och den är ju så att säga oerhört intressant då för ja, både Lund och Oddevold och se hur det går där. Framförallt lundensarna då som kanske har svårt att ta sig hela vägen upp till Göteborg. Så att det finns möjlighet att se den matchen då på LG Sports. På den väldigt fina konstgräsplanen Vallhalla i Göteborg. Och Kviding som alltid gör bra matcher, det vet vi på hemmaplan. Vi har varit där och sänt ett antal matcher. Ja, spännande är det i alla fall på Division 1-fotbollen. Det är ju sista omgången ut till kommande helg. Och ska vi se vad som har hänt i Division 1 norra. För där är det också spännande. Och det är ju så att vi har ett flertal lag med det här som innebär att det kan bli väldigt intressant. Vi har Östersund. Östersund som har sakta men säkert tagit sig upp mot och just nu då ligger på delad första plats där. 50 poäng. Ett annat lag som också har smugit. Ja, Östersund har väl inte smugit direkt utan legat i strax i anslutning till serieledarna hela tiden där. Forward ifrån Örebro har gjort en stark säsong och delar nu första platsen där, 50 poäng. Och sen har vi Uppsala laget Sirius, 49 poäng, och sen har vi Frej då ifrån Täby. Så att det är många då som aspirerar på antingen gå direkt kvalificerad genom att ta första platsen, också får man kvala vidare då mot lagen uppifrån som kommer då ifrån Superettan neråt.
Och det är ju så här att Östersund möter Sirius i Uppsala och forward spelar bortamatch i Sandviken och har alltså nu då chansen att bli direkt kvalificerade. Så att vi får se vad som händer, men det ser ut som LG Sport på söndagen då ska ta sig upp till Sandviken på Järnvallen och sända den matchen live också ifrån Sandviken. Och spännande i Division 1 norra. Ännu mer lag involverade i slutsidorna. Kan inte bli mer spännande än så. Fotbollen har ju varit väldigt intressant att följa. Absolut va. Som sagt var, det innebär att vi avgörs på måndag. Måndag, tisdag brukar vi ta på oss för att så här, klargöra om det går att sända matcherna. Och det är ju väldigt mycket praktiska saker runt omkring. Det är många Division 1-arenor som inte är speciellt anpassade för att så här, kunna hantera en webbsändning. Det handlar ibland handlar det om den rent fysiska platsen, att få möjlighet att få plats med datorer och kameror och så vidare. Och det måste ju naturligtvis vara regnskyddat. Och det viktigaste är ju framförallt att det finns, ja, ja glömmer inte när vi var nere i Limhamn i Göteborg, det var ju bara, eller i Malmö då, det var ju inte alls länge sedan. Det var ju förra gången när vi var själv tvungna att fixa elen där nere med ett elverk. Beroende på att, hur det såg ut där nere och vilken placering vi fick och kablar hit och dit och hur mycket man skulle dra fram och tillbaka. Så att, och sen inte minst då internetuppkopplingen är ju intressant att få ordning och reda på. Så att det är mycket praktiska saker som är, inte är lösta när vi tittar på Division 1-fotbollen. Det ska bli intressant när vi ju slår samtalet till Sandviken där för att reda ut hur det ser ut där uppe. Ja, det återstår att se vad som sker då på måndag eller tisdag beroende på planeringen där och vilka taktiska eller praktiska saker som har skett där. Ska vi ta och göra så att vi ska avsluta med en sista titt på hur det ser ut i tidningen där på inte Uddevalla utan i gamla Ullevi i Göteborg. Och där ser vi att spelarna nu har tagit på sig vita tröjor för att återigen fira. Vi kunde inte se exakt vad som stod där, men serien stod väl på texten där, va? Speciellt framtagna tröjor för just den här matchen. Som gav möjligheten då för ÖIS att spela superettan. Och det intressanta i Göteborg är ju att det kan faktiskt bli så att det blir väldigt mycket intressanta matcher med GAIS som är på väg ner i superettan från Allsvenskan. Så att det händer mycket så här i slutet på fotbollssäsongen. Och LG Sports då som har haft möjligheten att livesända ifrån ett antal matcher. Det har ju varit hur kul som helst. Vi avslutar med återigen några bilder ifrån klacken. Man firade ordentligt seriesegern där och superettanplatsen naturligtvis. Från gamla Ullevi.